Hej och välkomna till det här avsnittet av Inspire Me. Vi är tillbaka hos Maria Klintenheim på det här, i den här fantastiska miljön här nere i Agunnaryd i Småland. Men idag så ska vi ska ju prata lite med dig också, Maria, givetvis. Men vi har Ella-Maria här. Och Ella-Maria är Oneness Trainer och Oneness Meditator. Och vad vi ska göra är att sortera ut det här begreppet lite grann med Oneness, Diksha och Aum-meditation. Så trevligt att få sitta här med dig, Ella-Maria. Samma. Mm. Så ska vi börja med att berätta vad det är du pysslar med, kanske man inte ska säga, för det här är ju någonting som du står för, någonting som du lever igenom, kan man väl säga. Så vad är det här för dig med Oneness? Oneness betyder ju, om vi ska definiera Oneness, betyder ju ett. Och Oneness, det är en process, en resa man gör. Från att känna dualitet, att man känner sig separerad från nära och kära, från samhället, från världen, till att börja vända uppmärksamheten inåt, börja den här resan inåt tills du landar i källan, kan man säga, där du känner det ett, du har kommit hem, för att säga det enkelt. För jag tror att de allra flesta människor känner att det är någonting som fattas, man letar efter någonting utanför sig själv. Och är det du pratar om då, att komma hem, att komma till källan? Ja, jag tror att i alla fall jag har upplevt just den biten. Och ha allt på det yttre. Och ha hus, fantastiskt jobb, chefsposition och pengar, allt det där. Och så var så totalt olycklig inombords. Och man kan kalla det ett existentiellt lidande. Och det har jag upplevt, så jag vet liksom hur det är att lida. Och väldigt många börjar där. Och du kan säga det först då du blir en andlig sökare på riktigt. Som barn jag har också upplevt peak-upplevelser. Alltså upplevt enhet med naturen, med nära och kära. Så jag visste att det fanns någonting där. Och jag visste inte hur jag skulle nå dit. Mm. Så jag hade jagat liksom allt det som fanns där ute, och jag fortfarande var så otroligt olycklig. Så började jag liksom be, hjälp mig. Alltså jag började be inombords, hjälp mig. Jag orkar inte ha det så här, jag vill inte ha ett sånt här liv. Och sen kommer alltid hjälpen när man ber ur en uppriktighet. För de här existentiella frågorna som man har i det här lidandet, det är liksom, varför ser det ut som det gör i världen? Varför är det krig? Och varför lider barn? Och det finns inga svar på dem. Mm. Och förr eller senare så jagas du in i ett hörn att du känner dig så hjälplös. Vad kan jag göra som en person? Jag kan inte göra något. Och det är då jag blev den här sökaren först egentligen. Och började min resa inåt. Och det var för många år sedan. Mm. Och jag lärde mig TM, transcendental meditation. Och efter ett tag, efter många år, så jag levde ett väldigt gott liv. Jag transcenderade, kan man säga, det mesta av smärtan. Så jag var en väldigt lycklig, harmonisk människa. Men för kanske 15 år sedan så kom igen det där lilla. Det är något som fattas i mitt liv i alla fall. Jag hade städat det här rummet som fanns här. Jag kände mig väldigt ljusfull och glad. Men det var något som fattades där. Och då började jag igen den här inre resan på nytt. Och jag kom i kontakt med Oneness 2000. Och åkte till Indien. Jag har träffat andra mästare som har hjälpt mig jättemycket. Maharishi Mahesh Yogi var min mästare i många år. Jag träffade Dalai Lama personligen, och han hjälpte mig med en sak, jag fick en insikt. Men då jag kom till Indien och träffade Bhagavan, jag var väldigt kritisk, väldigt så, för att jag är väldigt, jag bryr mig inte om så mycket, det måste vara autentiskt, det måste passa mig. Mm. Så att jag kom till Bhagavan, så satt framför honom, så kände jag faktiskt första gången i mitt liv att här är det en person som älskar mig som jag är. Det var en helt ny upplevelse. Och var det här, för det finns ju ett Oneness Center, det var där det här du träffade honom? Ja, det här var ju 2012 då, och då var Oneness inte så vanligt ännu. Alltså det är inte så många visste om Oneness University, och det var på, man höll på att bygga ut det och så här.
Och de hade ju egentligen ingen önskan. Det finns ju då ett äktepar kan man säga som heter Amma Bhagavan Indien som kallas avatarer. Och avatar betyder att man kommer ner med en specifik uppgift i livet. Och det finns väldigt många avatarer. Shakespeare till exempel, han var litterär avatar. Han kom ner med sin förståelse på litteratur och förändrade något. Jung är ju en psykologavatar. Han förändrar sättet att se på människan, själen och det medvetna och sådär. Mm. Sen så finns det ju Munch till exempel som i Norge som är en konstnär. Han målar skriket, han berättar om... Då han målar skriket så beskrev han det kollektiva smärta. Aha. Så att en avatar kommer ner med en speciell... De har för det första väldigt mycket medvetenhet. Och de kommer ner med en specifik uppgift. Och Amma Bhagavan då i Indien, så de är såna här som kallas andliga avatarer som kommer ner i den här tiden. Och det finns många andra också. Men de kom ner den här tiden runt 2012, vet vi ju, om man tror på Maya-kalendern, att mänskligheten ska gå in i ett bättre tillstånd. Så att de finns bara här för att hjälpa mänskligheten. Och det kändes väldigt tydligt för mig. Det här var någonting annat. Det träffade Amma Bhagavan. Det var helt annat. Det kändes helt annorlunda faktiskt. Mm. Att de hade inget behov av att synas egentligen överhuvudtaget. Utan de ville egentligen leva ett väldigt stilla liv och jobba utifrån medvetenhet. Och så. Men att det fanns ett behov. Vi västerlänningar behövde se det på något vis. Mm. Så därför uppstod Oneness University som en del av det flödet, awakening-flödet som är idag. Mm. Mm. Och du Maria är ju också Oneness trainer, säger man va? Sa jag rätt nu? När kom du i kontakt med det här? Alltså jag vet inte exakt år, men det är rätt så många år sedan. Det var ett annat, jag var och gick i lite utbildning upp i Stockholm. Under den tiden så fanns det grupper som började växa upp och träffas och ge diksha och så här. Men det var ju inte så där känt på den tiden egentligen. Det var inte så känt då, så att jag visste egentligen inte varför jag gick dit. Utan jag har alltid varit så där att jag har följt mitt inre. Och man blir kallad på något sätt. Man blir kallad. Och just då blev jag det. Och jag var tvungen att gå på det här. Men ska jag vara riktigt ärlig så var jag väldigt tveksam till det här. För det här är ju ritualer och ceremonier som inte vi är vana vid. Och har man då ett ego som var ganska upplyst så blir det ju att man reagerar. Så... Det var både positivt och negativt just då. Men jag kunde inte i efterhand så att säga tvivla på det som jag gick igenom. För jag fick en upplevelse av ett totalt uppvaknande efter jag hade varit där. Så jag hade det här uppvaknandet en hel natt inom mig. Och det här så att säga, det är ju det jag alltid har letat efter. För jag brukar säga att jag egentligen inte lidit så mycket i livet. Men jag har lidit av att jag inte har hittat hem. Det har varit en stor lidelse i mig. Och när jag hittade detta så... Ja, det är väl som att gå in i en godisbutik. Har du smakat godiset så vill du ju dit igen. Mm. Så den dragningen finns där hela tiden. Mm. Så det var några år sedan. Och sen kom allting naturligt. För sen helt plötsligt så skulle det här initieras i Sverige. Och när det skulle initieras i Sverige så bad jag till Bhagavan. Alltså tala inom mig själv. Och då bad jag honom att ska jag med i det här så ta det till Sverige. Jag vill inte till Indien. Och det kom till Sverige. Kanske inte för att jag hade bett om det, men det kom i alla fall. Och då kände jag en väldigt dragning till detta att själv gå in och verka för det här. För det är vår uppgift här i livet, om vi är kallade, att hjälpa andra också. Att hjälpa oss själva först och främst så att man hittar rätt själv, men sen att vara vägledare åt andra. Så det liksom allting bara föll på plats. Och det tror jag är ganska naturligt om man utvecklas som människa. Att när man själv mår bra så vet vi att då har vi kapacitet att hjälpa andra. Så att man måste alltid börja med sig själv. Så är det bara. Och det liksom gäller alla människor. Så. Och oneness kan man säga då, det är ett sätt att hitta hem. Det är ju väldigt stort. Alltså det är totalt ett med allt som är. Och man ser väldigt stort på det. Så men hur... Man måste börja här inifrån. Man måste börja där.
tömma, alltså man måste tömma det lägre medvetande om man vill kalla det så. Alltså vi har alltså inte vi kommer ihåg så är lagrat i oss. Vi har ont här och där och så där. Det är minnen och allt möjligt som sitter i våra kroppar. Så att oneness handlar mycket om just att gå inåt och hela det som finns i oss som hindrar oss från att uppleva att vi är lyckliga, har ett bra liv och att vi är sanna framför allt. Det är, ingen kommer förbi det. Och det är just den här känslan av separation och att man har minnen från det förflutna som... Ofta så kommer man inte ihåg en gång vad det är, utan man känner sig så separerad. Så var det i min existentiella lidande. Jag kände mig så totalt separerad från alla och allt. Och det skapar ett otroligt lidande. Så, samtidigt som jag visste, som Maria också pratade om, att jag hade de här upplevelserna. Alltså Maslopa kallar dem peak-upplevelser eller du kallar dem aha-upplevelser. Det är ingenting nytt. Men jag visste att det finns någonting bortom allt det här lidandet. Det finns. Jag har ju upplevt det. Men hur kommer det dit? Mm. Och det är därför vi som alltså människor, vi jagar allt möjligt. Och det är fint alltså att börja med yoga och meditera. Jag mediterade och det hjälpte mig jättemycket. Mm. Det är tömmandet. Det hjälper en att tömma. Så det måste vi alla göra om det är så att vi har ett lidande, absolut. Så upplever ni idag att ni inte har det här som vi kallar lidandet då? Att ni är hemma? Absolut. Och hur känns det om du bara kan beskriva? Det känns väldigt lugnt. Mm. För det har med tankarna att göra. Tankar har vi ju alla. Tankar kommer och går. Och vi säger liksom inom vanligt så att vi har bara ett sinne. Hela mänskligheten delar det sinnet. Och där finns allt. Också fina saker som idéer och lyxalighet och glädje. Men också mycket sorg och smärta. Koncept. Vi påverkar från vår religion och vår kultur. Skolan påverkar. Allt det där finns där. Och det lagras i oss. Allt som vi inte kommer ihåg så finns lagrat i oss. Och det måste vi se fullt ut. Mm. Och om vi inte ser det här, det är det som skapar den här dualiteten. Att du känner att du inte är ett. Du känner ingen samhörighet. Jag känner samhörighet. Jag känner mig inte separerad. Och ni har ju någonting här ikväll. Ett evenemang som heter Om Meditation. Här hos... Nu krockar vi med fötterna här hos Maria. Ja, precis. Och du är ju en av 20 personer i hela världen som fick det här tilldelat. Vill du berätta lite om det? Ja, vad ska jag säga? Det är så att 2012 är ju ett väldigt speciellt år. Och inom Vannes så har ju vi olika sätt att och möta det som finns i oss. Diksha, Vannes Diksha är ju en. Det kom först kan man säga. Att man överför en gudomlig energi till sina medmänniskor via sina händer. Att man ser att det gudomliga använder våra händer som ett instrument för att överföra den här ljuset som belyser det som finns i oss som inte vi har sett, som vi måste se för att det ska komma upp till ytan och så att vi blir befriade från det. För att ge plats för större stillhet, frid och glädje. Och så. Sen så kom också i februari, om att det är 2012, så kom det då på från Oneness University en ny process, eller vi kallar det Oneness Meditation, Oneness Meditation. Där man överför den här gudomliga energin via ögonen. Och jag är en av dem. Mm. Och idag är det många som, jag tror att vi är runt 70, över hela världen. I februari var det runt 20 som i första hand så fick den här möjligheten att hjälpa sina medmänniskor på det här viset. Vad skiljer det då att få överföringen från händerna så att säga, eller att sitta med dig under den här? Den som överför, alltså antingen via händerna, ögonen, vi är ju bara ett instrument. Jag har absolut ingenting att göra med det. Och med det menar jag att det är ett gudomligt flöde. En förutsättning för att vara ge oneness meditation, har jag förstått det. Du måste ha en väldigt stark kontakt med det gudomliga som bor i ditt hjärta.
För att det är det gudomliga som gör det för dig. Jag har ingenting, absolut ingenting att göra med det. Utan det är bara ett flöde som sker från det gudomliga ut genom mina ögon. Och det om, som vi kallar det, förkortade dag, hjälper människan med att personen får en konkret upplevelse av att vara uppvaknad. Så det som jag då för länge, länge sedan fick uppleva, alltså, och fick gå igenom mycket smärta för att komma tillbaka till det, det kan man idag uppleva genom ögonmeditationen. Mm. Du får en konkret upplevelse av hur är det att vara uppvaknad. Mm. Hur är det att inte känna dig separerad? Hur är det att känna det här kärleksflödet som alltid finns där? Hur är det att vara i stillhet alltid, oavsett hur det pågår, vad som pågår i yttre plan? Det kan du konkret uppleva under en våningsmeditation. Mm. Ibland så är det något som hindrar ditt flöde, så kan det komma upp smärta igen då, för lägre, om det finns någonting i ditt lägre medvetna som hindrar dig från att uppleva, så kan du också uppleva smärta, absolut. Det är viktigt också att man vet det. Och då är det lite som att det ska bubbla upp? Det kommer upp lätt. Det är som det här med diction och oneness-meditation, det är som att föra in ett ljus, ett mörkt rum. Du börjar belysa det som finns där. Och då måste man ha det här lilla modet och våga se vad finns där. Mm. Och när du börjar se det så är du väldigt, blir du väldigt intresserad av att rensa det där rummet. Och du börjar slänga ut grejer. Men du måste göra det. Det är som är vår jobb. Mm. Alltså det måste alla göra för att bli hel. Vi måste se vad som finns där. Av smärta, sorg, svartsjuka, avundsjuka, vad det nu måtte vara som finns och flödar genom dig. Det måste man se. Och det gör ont att se det. Men det måste göras. Mm. Så att det är bara att belysa rummet mer och mer. Till sist är det belyst. Det är det som är processen då i att bli hel. Mm. Och det finns många olika sätt att bli hel på. Det som är med oneness är att det är en väldigt snabbt sätt att bli hel. Vi brukar jämföra det som att sitta på tåget. Då du får den här diction eller våningsmeditationen, det är som att bli satt på ett expresståg. Det börjar gå väldigt fort. Mm. Och sen så är illusionen då, i den resan, ibland så tycker du att åh hjälp, jag sitter i boskapsvagnen och det är massa höns och grisar och smutsigt och jag känner mig hemsk och jag känner mig så separerad och så. Tåget går i samma fart, det är expresståg. Sen så nästa dag kanske du upplever att du sitter i lyxvagnen. Allting är så fantastiskt och du beundrar utsikten, du flödar förbi och så. Det spelar ingen roll egentligen vad du upplever det fullt ut. Mm. För resan går alltså mot målet. Alltså det blir mer och mer att du upplever det som ögonblicket. Du är inte så upptagen av något mål mer sen, utan det är väldigt fascinerande som pågår just nu. Ja, man blir väldigt inspirerad av att få komma hit ikväll och vara med på den här meditationen. Det är så att det som är fint med oneness-meditationen är att det handlar om att du ska uppleva. Vi västerlänningar behöver lite intellektuell förståelse. Och det är därför vi sitter här, faktiskt, för att förklara lite. Men du behöver en upplevelse. Så som både Maria förklarade och jag har förklarat, då du har upplevt det där som är bortom orden, bortom blomman, bortom alltet. Mm. Så vet du konkret det finns där, men hur kommer jag dit? Det är det som är problemet för oss människor. Mm. Och det är därför, tack och lov, det finns många olika tekniker som hjälper en på resan. Mm. Och så. Oneness är en fantastisk teknik. Ja. Det är en process, det är inte en teknik en gång, utan det är en process där du blir hel. Du kommer hem. Mm. Då du är lycklig och sann så kan du hjälpa dina medmänniskor maximalt. Då du är lycklig så märker dina barn det. Dina kollegor märker det. De känner att du har någonting som de vill ha. Du behöver inte säga någonting en gång, utan de känner att du har någonting som de vill ha. Mm. Det är så det blir då du har hittat hem. Då du är sann och du är autentisk. Då du är ett med dig själv. Mm. Sen så exponerar det utifrån det, men det är där man börjar. Mm. Ja, jag känner att jag blir lite bortom orden här och dras in. Ja. Och det är säkert väldigt många med mig som vill uppleva det här, se om det är någonting för dem och som blir väldigt nyfikna.
Var hittar man dig? Var håller du till? Jag håller till lite överallt. Jag reser väldigt mycket. Det är väldigt många som längtar efter, så som du säger, längtar efter att uppleva det här. Och har du upplevt det en gång, så blir det just det att det här är någonting jag måste få uppleva igen. Så att det är en process i det. Så man kan gå in, man kan googla på Bonnies. Vi har hemsidor, vi har Bonnies Trainers, väldigt många i Sverige. Sverige har kommit väldigt långt, eller Skandinavien. Man ser ju att ljuset kommer från norr. Precis. Så att det är väldigt lätt att hitta Bonnies meditatörer. Vi har 3 stycken i Skandinavien. Så man kan gå in på våra hemsidor, Bonnies nordic.ning.com. Det är vår hemsida. Där kan du hitta var vi har OM events, så som vi ska ha kväll hos Maria. Ja. Det är trainers som ordnar dem, och så kommer vi. Så att jag reser mycket. Holland, Belgien, Norge, Finland, Sverige, Latvia ska jag åka till. Jag har varit där tidigare. Mm. Det finns ett otroligt behov, sug efter, för det är en fantastisk upplevelse att verkligen komma hem. Mm. Så har du upplevt en glimt av det, att glimten är så lång att du kommer ihåg den, så börjar den här inre resan. Du vill komma hem, du vill nå dit, och du vet att det finns framförallt. Mm. Och du, Maria, du har Diksha här, som du, om man vill komma till dig på Diksha, så finns du här i Agunnaryd, eller hur? Mm. I kyrka egentligen, ja. Men det tillhör ju Agunnaryd, för det är lättare för folk kanske att veta var de ska. Mm. Ja, det har jag. Jag har i stort sett varje onsdag, och kommer också ha måndagar, mycket meditationer och sånt här. Och alla de här meditationerna egentligen, så att säga, är hjälp för uppvaknande på olika sätt. Och där ingår alltid Diksha. Det är liksom en självklarhet, det finns med i det. Sen har jag också, om man vill bli Diksha-givare, så kan man komma och gå en hel helg. Man kan gå på lite kortare ställe på vissa ställen, men jag själv tycker att man behöver en helg på sig för att integrera allting. Det är mycket som ska in det är mycket nytt som ska in, och mycket som ska upplevas och lägga sig på plats. Mm. Så jag kör helger med när man kan komma. Mm. Sen kan man fortsätta att utvecklas vidare i grupp. Och det är ju så kraftfullt, för om någon har högre energi i en grupp, så strävar allas energi för att gå upp till samma höjd, så att säga. Så vi hjälper varandra till utveckling. Så det är en fantastisk sak som man kan delta i. Jag funderar på det här också. Bara, var kommer energin ifrån som gör att det påverkar människan så starkt med det här gudomliga ljuset? Allting är ju energi. Mm. Alltså, fysiska kroppen ser vi. Alltså, det är en form av energi. Sen så finns det finare och finare energier som vi inte uppfattar. Och du har kanske hört om det här 1%-effekten. Och det var en speciell ap, en väldigt ovanlig apsort utanför Japan på en ö. Där den mest intelligenta apan, han blev väldigt trött på att varje gång han tuggade de här potatiserna, så fick han så mycket sand i tänderna. Så han började tvätta potatisen i vattnet för han började äta då. Och då började de andra härma honom. Sen så sa forskare att plötsligt så hände någonting. Den här sällsynta apsorten över hela världen på olika öar. Plötsligt så här så började de också tvätta potatisen för de åt den. Det finns någonting på ett djupare plan som inte vi förstår. Och jag var i Helsingfors här i helgen, hade en OM-helg, och då träffade jag en neurofysiker, och han liksom var väldigt entusiast. Yes, det är det jag ser hela tiden, det är de här fina nivåer som jag ser. Och han pratade om det här med apan på 101%-effekten, som för honom var det väldigt självklart att det finns någonting bortom det här fysiska faktiskt. Och det är det vi kallar källan, för att göra det mer förståeligt. Men det är någonting som är bortom det fysiska, bortom orden och trädet. Och det kan du inte, det måste du uppleva. Mm. Och det är därför så svårt att sätta ord på det. Mm. Det är någonting man måste uppleva. Och det är det Bonnies meditationen hjälper dig med. Och Bonnies diction hjälper dig med. Att du kommer i kontakt med de finare nivåerna i skapelseverket, om du vill kalla det så. Mm. Där allt kommer från den källan. Det spelar ingen roll vad du tror eller inte tror. Du får en konkret upplevelse, så är det. Mm. Sen,
Sen vet jag att du anordnar resor till Indien också. Till det här Oneness-centret i Chennai. Utanför Chennai finns det ett tempel, Oneness-tempel. Som jag är ju akupunktör också. Så vi jobbar ju enligt meridianer. Och alla meridianer har punkter som står för vissa saker. För hjärta, för magen, för levern och så vidare. Och den här templet, det är placerat där hjärtat, alltså det står för hjärtat i meridian, läran för moder jord. Och då man kommer, ju närmare man kommer templet, ju mer slås du av den här stillheten, friden och den otroliga villkorslösa kärleken som flödar där. Det finns där. Första gången jag åkte dit, då var det bara i sån, det finns bara massa, fanns bara massa med pålar och det var helt i början. Och då hörde jag liksom om, det är om, om som pågick och jag tänkte liksom att jag trodde det var någon sån här musik någonstans. Men det var det inte, utan det, var, det är något som finns där. I jorden nästan kan man säga. Jag kan inte säga var det var, men det var överallt. Precis. Och det var någon annan som också uppfattade, hörde det konkret. Så det är någonting, det är noggrant utvalt på ett sätt, den platsen. Har du varit där, Maria? Jag var där förra året och gjorde en fördjupningsprocess på 4 veckor. Och det kan jag nog säga att det är det bästa jag har gjort i mitt liv. För att jag integrerade så mycket i mig själv. Man kan ha vissa bitar som man kan ha. Och vissa saker har kommit hem och andra saker ligger på en, är mer en mindnivå. Så att man behöver integrera allting. Och det var verkligen ett integrerande. Och jag fullföljde de här 4 veckorna och fortsatte också 2 veckor till och blev trainer där nere. Så sammanlagt var jag ju borta i 6,5 vecka under sommaren där. Och det var helt fantastiskt. Så det vill jag ju verkligen berätta för alla, att ta er dit om ni kan på något sätt. Så att, om man känner för att det här låter lockande, att det är någonting här, så kan man börja besöka sådana här diksekvällar, till exempel som Maria och Anna, eller att man är med på en vanlig meditation där man konkret upplever. Mm. Och sen så kan man då bli diksegivare. Alltså man själv börjar överföra den här gudomliga energin via sina händer. Och efter det så kan man också åka till Indien. Man måste vara diksegivare just nu för att delta i de här processerna som är väldigt djupgående. Och så att vi ordnar regelbundet, inte bara vi utan hela världen ordnar regelbundet resor. Mm. Där vi reser i grupper och där vi är med och hjälper till, ja, för att hjälpa dem som är på plats. Då, i 4 veckor eller 1 vecka eller 2 veckor, man kan ha olika resor. Mm. Och det är en upplevelse. Jag tänker också på det att gå in i någonting sånt här och möta sitt eget inre ljus. Det finns ju de som kanske aldrig har gjort det. Och att det också kan finnas en otrolig rädsla kring det. Finns det någonting som kan hända när jag går in och börjar? Hur kan processen vara? Jag kan förstå att den är väldigt individuell, men... Ja, resan är ju väldigt individuell. Och sen så är det ju väldigt viktigt att det baserar på frivillighet. Du ska ju inte göra någonting som du inte vill. Så som jag sa om min resa, att jag hade ett så otroligt existentiellt lidande. Det kunde inte bli värre än så. Mm. Där befann jag mig. Och det kunde bara bli bättre. Mm. Och så att man, det är en fördel om man känner den här längtan. Det är något som fattas i mitt liv. Det är väldigt bra utgångsläge faktiskt. Mm. Och börja den här inre resan. För att den kan vara tufft i bitvis. Som jag sa, just det här med expresståget. Alltså vi sitter ju, hela mänskligheten sitter ju där. Men vi måste få lov att ta det i egen takt. Så att därför är det väldigt bra om man träffas i grupp. Att man kan stödja varandra i resan. På den här inre resan. Mm. Som Maria just ordnar. Och vi alla ordnar träffar. Där vi går igenom och berättar. Vad upplever vi just nu, och att man får också framförallt, vi västerlänningar behöver en liten intellektuell förståelse vad det som pågår. Mm. Och det hjälper en på ens inre resa om man känner att man är fast någonstans och så. Så att det är också väldigt bra att du tar upp det, att det måste finnas en medvetenhet om att det kan vara tufft, bli tufft ibland. Mm. Och känner man sig att man inte vill, så ska man inte det. Det finns ingen anledning. Nej.
Så att där kommer ju just det här in med 1%-effekten, den 100-apan-effekten. Känner man sig inte att man orkar eller kan eller har tid, det finns ju liksom andra saker i livet också. Så det är väldigt viktigt att man är autentisk. Vill jag det här eller vill jag inte? Man kan göra också, prova. Tycker man det här är ingenting för mig, så måste man känna sig fri att komma och fri att gå. Det är jätteviktigt. Wellness handlar ju om den friheten. Så att från att vara väldigt fyrkant, jag var väldigt kontroll, jag var bara här i huvudet då, i mitt existentiella lidande. Så man pratar ju om att resa ner från huvudet hit faktiskt. Och jag var så rädd, alltså jag var väldigt som kontroll, för att jag var så rädd. Det handlar om rädsla. För att kontroll behövs, behövde jag just då, för att känna liksom att jag hade kontroll över mitt liv. Det där liksom försvinner i processen, att man är mer i närvaron och så. Så det är en process i det. Så det kan skapa mycket rädslor, alltså. Så man ska inte gå in i någonting utan att man känner att det här vill jag göra. Och att man också träffas i grupp. Det är jättefint. För också verkligen så att alla förstår det, att oneness är ju ingen rörelse på det sättet som man är. Absolut inte, utan det står för kärlek. Det står för att bli fri från lidandet. Och du kan vara ateist, du kan tillhöra en religion, det har ingen betydelse. För det är inte det som skapar att vi är ett. Utan man kan så att säga vara sig själv, precis som man är. Så det är ett vackert. Det är vackert. Det är så fint om man åker just i Indien. Där känner man verkligen att hela världen är min familj. För att där har du då människor från Ryssland, du har människor från Kina, du har människor från USA, du har människor från Finland och Sverige, överallt. Och vi är så olika, för vi är ju präglade av vår uppväxt och barndom. Men det finns ju den här otroliga acceptansen, att vi är ju alla ett, vi kommer från samma källa. Och alla har vi den här samma längtan att bli hela. Och det är därför vi finns här, och det är därför det är så bra att träffas i grupp. Så att man verkligen får förankrat det här, att det här gör vi tillsammans. Ensam är inte stark, utan vi måste vara, ju fler vi är, så blir det liksom den här 100-apan-effekten. Och man säger idag liksom att man behöver 70 000 personer som uppvaknade för att ha den här effekten att påverka mänskligheten i en positiv riktning. För att spiralen har ju varit väldigt nedåtgående. För 12 år sedan, så när jag åkte till Indien första gången, så levde jag i den här illusionen. Ja, men vi fixar det. Alltså, det kommer att bli så bra och fint. Och sen så sa Bhagavan så här, ja, men det är inte säkert. Vi är en väldigt kritisk punkt, men vi ska göra så gott vi kan. Det var verkligen en wake-up call för mig. Att det här liksom är allvar. Det är faktiskt allvar. Vi måste ta ett ansvar. Jag måste ta ett ansvar. Och hela mig. Och så vidare. Och man kan bara börja med sig själv. Alla vi har försökt att ändra våra nära och kära, barn och partners. Och inte har det gått så väldigt bra. Till sist inser man att okej, okay, det kanske är jag måste börja gå in och se, vad är det som finns i mig som gör att jag blir så triggad av den personen, eller vad är det som gör att jag inte är lycklig, eller hur? Så förr eller senare så kommer jag dit och förstår att här måste, jag måste börja titta inåt här. Så är det också ett litet tips man kan ändå ta till sig, att känner man att man retar sig på dem runt omkring sig, så ska man titta sig själv i spegeln, eller? Just det. Ja. Absolut. Det finns inget där ute, om vi nu skulle tala lite högre språk. Mm. Det finns inget där ute, utan allt där ute är designat för att du ska uppleva dig själv. Så när du råkar ut för saker, när du råkar ut för människor eller situationer, så är det egentligen dig själv du upplever. Mm. Det som du sitter fast i ditt omedvetna, undermedvetna, eller vad du nu vill kalla det då. Så det är som en spegel. Alltså alla människor runt dig finns faktiskt där för att hjälpa dig. Hjälpa dig att bli hel. Mm. Om vi skulle kunna leva i den medvetenhet att varje människa som irriterar mig på finns där för att det gudomna vill hjälpa mig. Så att det som irriterar mig på, det är för att det finns i mig. Och då man stannar i den känslan, irritationen eller vad det måste vara, så helas den. Det är det som frigörs. Det är som vi kan hjälpa varandra. Alltså. Och tyvärr så de flesta människorna behöver kanske lite mer hjälp än så. Alltså om smärtan är för stor, så glömmer vi bort att gå in och se att det finns i mig. Utan man börjar projicera utåt. Mm. Och så säger jag att det är samhällets fel, och det är min partners fel, och det är skolsystemets fel. Och jag säger inte att det är perfekt det som är där ute. Men att det är ingen växt. Personligen finns ingen personlig växt i det att projicera utåt.
Utan vi måste gå in och se vad är det som finns i mig som inte jag har sett, som gör att jag blir så triggad av det som finns där ute. Mm. Det är så vi resonerar och tänker om oneness. Mm. Att vi har ett ansvar. Mm. Ett eget ansvar. Mm. Ja, jätteintressant att prata med er båda två. Och få lite mer kläm på de här ämnena. Så tack. Tack och lycka till på din inre resa.